Då ska det handla om kombinationen träning och energidrycker i helgen, larmade Peter Munkhammar, hjärtläkare på Skånes universitetssjukhus, i en uppmärksammad intervju i Sydsvenskan om farorna med att använda energidryck i samband med träning. För att reda ut hur farligt det kan vara säger vi nu god morgon till vår egen kost- och träningsexpert Jakob Gudjol, som har reagerat starkt på detta. Varför då, Jakob? Starkt är väl fel ord. Alltså, men vi använder ju koffein inom idrotten väldigt, väldigt mycket. Det är ju ett av de mest vanliga kosttillskotten. Det är ju för att det är prestationshöjande. Och skulle det ha varit farligt, alltså det är så som vi normalt sett använder ordet, så hade vi ju märkt det väldigt tydligt. Alltså det görs ju studier regelbundet, väldigt ofta på koffein, där man använder doser som motsvarar liksom 2-3 burkar energidryck. Och det godkänns etiskt och där är inga problem när man genomför det. Jag vet inte varför man ska då gå ut och liksom vara så strikt. Det blir liksom fel åt andra hållet på det sättet. Det är ju ett problem med energidryck, om man säger, hur det konsumeras rent allmänt annars. Men samtidigt, alltså, när man ser här, en kardiolog, någon som borde veta vad han pratar om, som säger det här är verkligen farligt. Hur reagerar du på det? Nej, men sånt händer. Det är väl inget att hänga upp sig på. Det är ju annat perspektiv. Han har väl de som kommer in på akuten som har tagit en stor dos. Kanske suttit hemma och gamat eller bara inte vetat vad de druckit, och så har de druckit en liter liksom, och så mår man dåligt. Du får ju tråkiga biverkningar. Alltså, det är inte livsfarliga, men det är väldigt obehagliga biverkningar vid de mängderna för de flesta. Och då kanske han har svängt lite för mycket mot träning. Jag vet inte. Mm. Det är väl... Men det är mer det här att det skulle vara livsfarligt som du vänder dig emot, för effekter, det kan det få. Alltså man kan ju få, man kan bli skakig, man kan få hjärtkappningar, man kan få ångestkänslor, man kan bli dålig i magen, man kan få huvudvärk. Det kan man ju få av allt som innehåller koffein, men då är man ju uppe på liksom mängder som egentligen inte är liksom livsfarliga. Utan ska man få en koffeinförgiftning så behöver man i alla fall dricka en 25-50 burkar, om inte mer. Och då har du en vattenförgiftning innan. Så där är ju inte den dödliga dosen på det sättet. Sen det är klart, det kan ju vara folk med okända hjärtfel och som kan provoceras av allt möjligt i livet. Men där kan ju koffein vara bidragande i någon situation, säkerligen. Men det är ju väldigt ovanligt, de där liksom fallrapporterna med folk med hjärtfel som har gått bort. Han nämner själv att han har ett fall på 10 år. Och det, ja, jag vet inte. Det finns mycket vi ska varna för om det är ett fall på 10 år. Mm. Även Livsmedelsverket avråder ju dock från att använda för mycket energidryck i samband med träning. De skriver på hemsidan: använd inte energidryck för att släcka törsten eller som vätskeersättning när du tränar eller anstränger dig på annat sätt. Varför säger de det? Ja, men det är ju helt rätt. Alltså, du får ju tänka på att säg att du ska ha en ordentlig koffeinmängd innan träning för att du vill ha den där liksom prestationshöjningsgrejen av det. Du är det för de flesta kanske någonstans mellan 1-2 burkar på träningspass. Och när du tränar ordentligt, då kan du behöva 1 liter, 1,5 liter vätska på en timme. Och då kan du inte sitta och dricka energidryckarna. Då blir du den här överdosen. Då kommer du må dåligt och får de väldigt negativa biverkningar. Så du dricker ju vatten när du är törstig, och koffeinet tar man, ska ju ta in för passet. Idag är det ju många som går och dricker de här dryckarna under passet. Och det är väl inte lika väl belagt för att det skulle vara. Man är ju pigg efter träningen, det är kanske en skön känsla, men det hjälper inte under träningen om man dricker det. Då är det så dags. Liksom. Då så, tack för insikten i denna debatt, Jakob Gudjol.